det är ju en flakvibrator som sitter monterad direkt på lastväxlaren som gör att du kan vibrera allt du kopplar på. Så att då får man att man kan ju lättare tömma container och flak när man kör material som är kladdigt eller har fruset fast på flaken. Och sen har du samma finess här på skopan fram. Sen har vi en som vi kallar det frontsandare till lastbilar då. Den fyller man på samtidigt som du fyller på flaket i vanliga fall när man är ute och halkbekämpar. Mm. Och finessen med den här frontsandaren det är ju att du ska kunna sanda för din egen säkerhet och hålla det på vägen när det har regnat på isiga vägar och sånt. För då är det ju väldigt farligt och spännande att vara ute på vägarna. Absolut. Och genom att du sandar för dig själv så kör du alltid på nysandat för att kunna sprida sand bak som traditionellt via flaket på lastbil. Så att det är ju nästan en arbetsmiljöfråga alltihop. Du menar, du gör både och. Först så sandar du för dig själv fram. För att komma fram. Men samtidigt så sandar du ju bak med lastbilsflaket. Alltså, ja, just det. Med sandspridaren där. Traditionellt, som man brukar göra. Och då räcker den här frontsandaren ungefär lika länge som det tar att tömma ett flak. Och sen fyller du på den här frontsandaren samtidigt som du fyller på flak. Så den är inte självlastande eller någonting. Och tanken är att man ska inte åka omkring och sanda med frontsandaren. Utan, för den har ju bara kanske en kubik som den får plats. Ja, ja. Men om du då istället har 7-8 kubik bak på flaket så kommer det ju någon massa kilometer. Och då gör det ju att då har du ju sandat också från sanddepån och ut. Slipper du ta av kedjor och lägga på och ta av hela tiden. Så att det går ju, halkbekämpningen går ju fortare också med en sån här frontsandare. Ja. Men framförallt att den är säkrare för chauffören och bilen håller sig på vägen. Är det här, den här finessen, är det något som ni själva har utvecklat? Eller? Ja, egentligen så är det en lokal åkare som byggde en provisorisk maskin. Som tyckte att vi skulle titta på det här och ta fram en mer liksom, designad konstruktion och för alltihop. Ja. Med lite mer avvibrerad, för det är en vibrator som du vibrerar fram materialet med. Ja. Och den kopplas ju på alltså på plogbilens ordinarie hydrauluttag. Så det behövs ju ingen extra ombyggnation för att kunna köra med den här. Okay. Utan det är samma funktion som man använder för att svänga snöplogen med. Ja, där kopplar man in och tar ut oljan för att sköta den här sandningen då. Ja, ja. Och så passar den ju direkt på snöplogens fästen som sitter där. Ja, det var en lycklig uppfinning. Ja. Den ökar ju trafiksäkerheten enormt, för den som är först ut på vattenhalka som vi kallar det, det är ju sandbilen. Ja. Den är ju först, så att den håller många bilar på vägen.